Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Hitman Blood Money, här är lite story. Ta det först, sen sätter vi igång. The incident put us back on 47's tail, which eventually led to his destruction. You actually caught him? We didn't just catch your urban legend. We killed him. You killed him? I assume you can prove this. I intend to give you incontrovertible evidence. But how? There was a bit player for the mob in a certain witness protection program. He was protected 24/7 by some of the most dedicated professionals we had. 47 came for him anyway. And you killed him? Bring out the car. Wait a second, Jack. Come on. You can't just leave me hanging. Bring the folder. We'll talk on the way. The way where? To proof. Det här är en av de bästa banorna som har gjort Cheatman, skulle jag säga. En av de bästa. Och den är inspirerad banan som är i Hitman 2, där man är i en USA neighborhood grej. Vi ska ta en nisse som jobbar åt eller jobbade åt maffian. Vi tar med ett snipergevär. Vi ska uppgradera snipergeväret också. Med vi har redan silencern. Okej, bra. Back. Start mission. Så, jag har sett en kille, han kastar typ en bomb eller skjuter i det där hörnet. Alla springer dit. Då kan han springa in i huset, döda nissen och sen kasta ett mynt upp i ett poolområde. För vi måste hämta en mikrofilm som hans fru har. Hej, hej! Och här har vi ett skin som finns i Hitman 2. Nej, det har vi inte alls. Det är en clown som springer runt här i alla fall. Så att egentligen vi ska bara vänta in att den här tanten försvinner. Sen är det Nemas problemas. Kan göra så här också. Där är vi också en tant. Det är tanter överallt. Väldigt snygg bana det här. Hej. Här gött. What do you think you're doing? Ja, jag skulle bara kolla en sak. Har du gett dig? Kula. Så. Ska vi upp här. Här finns det ett luftgevär bland annat som man kan fylla med sömnpilar. Men det gör inte vi. Vi behöver inga sömnpilar dit vi ska. Vart har vi frugan nu då? Där vet ni ena. Där måste vara frugan. Om frugan är här, då kan vi fixa ett skott. Pew, pew, pew! Där har vi en polnisse också. Den där hunden kan man söva då med tranquilizer. Jag kan skjuta den också, men det är osnällt. Där är vi clownen. Är polnissen där, ja. Där är vi polnisse. Identifierat. Kommer in två servitörer där. Då borde frugan vara på väg mot poolen nu. Utomhuspoolen. För de har två pooler, de här nissarna. Gillar de att gå med sina pooler? Där har vi El Skurkovic.
Där har vi hon. Hon igång och grilla lite. Jag vet inte om det finns något att skjuta här riktigt. Hon är lite berusad, kan man väl säga. Hon har en mikrofilm runt sin hals där. Det var det alldeles för enkelt att kunna ta honom. Det måste vara det här fönstret ish, va? Så, nu är damen på väg in i... Eller vad är hon där? Hon går ganska sakta, va? Hon är på väg in nu i inomhuspoolen i alla fall. Och då ska vi ta första skott. Där är hon inne i poolen. Där har vi glas. Och då dog hon. Då kan vi packa ihop det här. Och då dör hon i en olycka. Så att det är ingen fuffens med det här, va? Boom, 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 boom. Thank you. Oh, I thought you were the garbage man. Sorry. Who are you? Din mamma. Ja, jag sticker. Ta det lugnt. Chill. Okej. Okay. Det ska också då... Här har vi den tanten. Om vi tar garbage man kostym så skulle vi kunna ta oss in där, tror jag. Om inte, vi kan vara lite sneaky-sneaky så här. I den här för övrigt så sitter det... Hej, hej, sorry. Det var inte meningen. Hej. Så vi kan smyga förbi henne här. Absolut inte mysko. Så, tackar. Här har vi då kloroform som vi kan ta ut en vakt med sen. Och där har vi giftpilarna. Kul. Här har vi ett sniper. Jag gillar den där animationen. Den saknar faktiskt tvåan. Sen då ska vi ha ett offer som är på våning två just nu. Vi får börja med att låsa upp den här. Sen kommer han sitta precis här. Så det bara vänta på att han går ner. För nu tittar han norrut. Vi tittar också norrut. Så han tittar häråt. Det är ingen som har hittat henne, eller? Det verkar ganska lugnt. Vad bra. Så, nu är han på väg ner för trappen här. Hur går det med den där bussen? De rör sig här. För de går in här, sopåkarna, nämligen. Om jag inte minns fel. Går han ner för trappen. Och så ska han sätta sig i det här rummet, tror jag. Den missen du, Bosse. Men varför tack. Då har vi tagit ut nissen vi ska ta ut. Thank you. Okej, då ska vi ta oss in här då. Nu kommer det massa extra säkerhet eftersom han har blivit skjuten. Det känns också så här, jaha.
egentligen. Vi skulle kunna flytta vår... bara så vi inte har med oss den här hela tiden. Ska vi söva hunden. Hej, hej, läget. Oj då, ni ser aggressiva ut. Så, nu är det lite utökad säkerhet här på gården. Hur... så, tack. De är i, undrar, vad är det som hände? De har ingen aning. Helt rätt. Man kan ta ut clownen ganska enkelt här för mig. Och så kan man dumpa den i bilen här. Men det gäller ju att en gubbe då inte ser den. De är här. Är båda här? Inte med mig. Jag kör först. Vart är andra sopgubben då? Där är vi en som springer. Där är vi en som går. Okej, vi hinner tror jag. Var det någon som såg där bom? Eller? Där har någon en. Och så är det Evis. Drag body. Drop body. Suit. Och sen drag body. Open lead. Dispose. Bad blood. Close lead. Nu dör han lite grann. Men jag tror det är en olycka. Nej, jag ska inte dina sopor, ta det lugnt. Eller? Ska jag bedöva din hund? Mycket sniperande i den här. Oj, hallå. Det är en känslig zon du där. Ge mig luftgivär. Tja, lalalala. Det är 12 pilar där. Hallå, vosingen. Godnatt. Var det någon som såg det där? Nej, det var det faktiskt inte, utan det var hunden bara som hon skall te. Arkisklan. Är det någon annan vi kan ta där? Så länge inte jag blir sedd så tror jag allting är ganska lugnt. Vi gör så här. Jag är borta med hunden i alla fall. Ett steg i rätt riktning. Kan ni chilla iväg eller vad händer nu? Det vet inte jag. Open door. Man kan ta förgifta donuts så ska de sticka nu? Det har aldrig varit med om. Eller? Står ni bara kvar där ute? Kula. Ja, vi får väl fixa det också sen då. Evidens. Är det någon i källaren? Det var någonting här. Nailgun, va? Oj, sorry. Ja. Okej, nu ballar du ur. Åh,
Wow, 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 wow. Das papper. Okej, vi testar på något annat sätt. Like not. Hej, hej, hej. Det är egentligen alltid den pistolen med sig, så man kan ta dem som en human shield och knocka dem istället. Clownensteiner då. Kommer inte riktigt ihåg vad man har det här sin. Är där är donuts. Donates. Vi tar dem. Testa. Hej, jag har dina donuts. Så. Men om jag kan ens kan jag så här. Vi får se. Donut, sir. Camera 2 is on the fridge. I don't think that's yours. That's the kitchen entrance. You want to check that out? Förlåt. Jag måste vara utklädd till honom, tror jag. Nej, du tog dem ändå, va? Fresh donuts. How cool is that? How cool is that? Vi får se. Hota. Alldeles strax. Så, en. Och två. Ha det gött. Och god natt. Så. Stil videotape. Ska de inte filma oss. Nu vill vi ha en pistol också. Tack. Kan ni ligga och stanna där i den där bilen? Ha det gött, hej då. Okej, we're inside. Guard room här. Hallå Bosse, läget? Vi hör dem. MP7. Jag kan inte göra något speciellt där, jag tänk. Ska vi gå och kolla. Vi måste hämta lite grejer, tror jag. Någonstans. Här är källaren. Ah, du går ner i källaren. Det var där du skulle göra, okej. Okay. Hej, där har vi han som vi ska döda.
Hello, lady. Så, då går hon. Vågar vi göra så här? Alltså inte folk ser henne, tänker jag. Ah, ja. She's dead anyway. Då har vi fått tag på filmen. Hej, hej. Hello. One more politico and I shoot someone. Jag tror vi faktiskt ska dra ut härifrån. Hej clownen. Där är det är skin då i tvåan. Han vad heter det? Sniffar på trosor den nissen. Han kan man då få ut genom det. Här är lite baby crib. Master bedroom. En tidning. Vart gick du nu då? Kan vi gömma dig någonstans? I så fall här inne kanske. Eller? Det är ingen sån här utropstäckas grej här, nej. Nu är han på väg upp här. Jag ska bara se vad han gör. Vilket rum går han i? Han går in i det här rummet. Och då har vi en vakt där uppe. Så, och då är han död. Inte så svårt. Det var bara jag som var dålig. Lägger vi honom här. Men sen har han också en specialpistol som heter Bull 480 som vi tar med oss. För då får vi med den i vårt inventory sen. Det är gött, hej. Så då. Det var inte så svårt. Det var jag som komplicerade det bara. Med mina sniperin och sniperas. Så kan det gå. Jag vet inte om jag så här för att spara pengar också. Och det ser du självklart. Det där. Oh. Och de har tagit väskan också. Oh. Varför gör jag så där? Accidents. Nej, men det blev ingen vittne. Okej, vad skönt. Hitman blev jag. För att det var lite violence där. Okej. Vad då för violence? Oh well. Damage control 3000. Ah, ja. Hitman wanted by police. Vinny Slagger Sinastra killed. Blood money is involved. Då ska vi se. Sinistra was found dead in his mansion. Miss Sinistra... Violent episode. The other victim was just innocent bystander. Och det verkar vara någon strangulation device. Fiber wire. The victim's body was hidden. Okej. Okay. Vänta. The body was hidden. Ja. There was no witnesses. Similar case in Los Angeles. Witnesses groups killer's appearance. Vinny Sinistra. Blah, blah, blah. Cuban. Blah, blah, blah. Blah, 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 blah. I övrigt då, Albino Manhunt, viktigt förstår ni sen. Helmos Mortars, ingen aning. Thormod, ingen aning. Grill Code. Mardi Gras, det här är nästa bana tror jag. San Jose Journal. Playground Death Trap, Blueberry Court Violence. Okej. Okay. Boom! Kör tittare, vad tycker ni om detta?
Lämna gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en kommentar. Hur hade ni gjort det här uppdraget? Vi ses imorgon i något helt annat. Hej då!